Då ska vi ta och titta på hur vi deriverar funktionen e upphöjt till x, alltså en exponentialfunktion. Och vi har ju tidigare beskrivit det här talet e som ungefär 2, nej, 2,7183. Så, ungefär 2,7183. Och det här talet har fått ett eget namn för att det har väldigt speciella egenskaper som vi hemskt gärna vill använda när vi deriverar. Och sen ska vi också titta på a upphöjt till x, alltså om vi har en bas vilken som helst som inte är e, vad händer när vi deriverar den? Ska vi också titta på. Men vi börjar då med e upphöjt till x, alltså exponentialfunktion, där vi har basen 2,7183 och så vidare. Så när vi har då funktionen f av x är lika med e upphöjt till x och deriverar den, så är frågan, vad blir derivatan? Och då är det så här himla trevligt att när vi deriverar e upphöjt till x så får vi e upphöjt till x. Det vill säga, det här säger oss att lutningen på den här funktionen är samma sak som y-värdet. För här har vi ett y-värde, här står det y är lika med, och här står det y', alltså lutningen är lika med. Så att funktionens y-värde och funktionens derivat, alltså lutning, är samma sak. Och det gör ju att det är väldigt lätt att derivera med e upphöjt till x. Vi tar ett till exempel här. Vi har g av x är lika med 5 e upphöjt till x, alltså en exponentialdel, plus x upphöjt till 2 minus 6. Så här har vi hängt på ett litet polynom på exponentialfunktionen då. När jag deriverar den här så är det så att, precis som tidigare, konstanter vi har multiplicerat med, de hänger bara med. Så femman vet vi ska vara med, och sen tittar vi e upphöjt till x. Ja, den har vi just deriverat och den vart e upphöjt till x. Plus, och sen tittar vi på nästa term. Deriverar vi x upphöjt till 2 så får vi derivatan 2x. Och deriverar vi minus x som en konstant så får vi 0. Det vill säga att derivatan här är 5 e upphöjt till x plus 2x. Så alltså derivatan av e upphöjt till x är samma sak som funktionen e upphöjt till x. Har vi en konstant gånger e upphöjt till x så får vi samma konstant gånger e upphöjt till x. Mm. Vi ska ta och titta på vad som händer när vi deriverar då med en annan bas. Och då har vi då f av x lika med 8 upphöjt till x. Och då går vi tillbaka till derivatans definition. F' av x är lika med limes h går mot 0 för f av x plus h minus f av x. Alltså de två y-värdena minus varann, delta y, delat på h som är delta x i det här fallet. Och då kan vi ta och sätta in då vår funktion istället för de här två. Så får vi att limes h går mot 0 för 8 upphöjt till x plus h minus 8 upphöjt till x delat med h. Vi tar och fortsätter att bearbeta det här innan vi kan räkna ut vad det här blir. Limes h går mot 0. Och då är det så att här kan vi faktiskt ta och bryta ut lite grann så att vi ser lite tydligare vad som händer. Så att då har vi 8 upphöjt till x gånger 8 upphöjt till h. Och det är ju helt enkelt bara potenslagen. De gånger varann ger oss plus exponenterna där. Minus och sen etta. Jag bryter ut 8 upphöjt till x därifrån. Delat på h. Nu kan vi konstatera att den här 8 upphöjt till x, den påverkas ju inte överhuvudtaget av att h går mot 0. Så därför kan vi skriva det här som 8 upphöjt till x gånger limes 8 upphöjt till h minus 1 delat på h. Och den här, den måste vi ta och leta fram numeriskt då. Så att så här långt har vi kunnat använda algebra för att fixa dona, men nu måste vi ta det numeriska, alltså räkna för hand. Och då får vi helt enkelt testa lite olika värden på h. Så att vi kan tänka oss att h är 0,1. Då byter vi ut h mot det. 8 upphöjt till 0,1 minus 1 delat på 0,1. Och slår vi det på räkningen så blir det ungefär 2,311444.
Ja, då börjar det närma oss 0. Vi tar ett h-värde som är lite mindre. H är lika med 0,01. Då ändrar vi bara i kvoten lite grann. Byter ut 0,1 mot 0,01. Slår det på räknaren och då får vi det till ungefär 2,10122. Vi fortsätter, för vi ser att det ändras ganska mycket fortfarande. 0,001. Och då får vi kvoten. Att den är ungefär lika med 2,08161. Vi fortsätter, för vi ser att det fortfarande är så att alla decimaler ändras. Slänger in en nolla till här. Och räknar ut den här kvoten. Nu ser jag att den är ungefär 2,07966. Nu ser jag att nu börjar på vara ganska... Den här avrundad blir ungefär 8. Men vi fortsätter eftersom det är fortfarande decimaler som rör på sig hela tiden. Tar ytterligare en nolla. Så, slår den kvoten på räknaren och då får vi det till ungefär 2,07946. Och då ser vi att nu börjar det på att vara ganska stabilt här i de första decimalerna i vart fall. Så det vi kan konstatera då, f' av x, derivatan, det är att vi har 8 på ett x som inte påverkas av den här gränsvärdet som vi räknar ut. Så den kan vi absolut skriva där. 8 upphöjt till x. Och sen gånger den här konstanten som vi just har räknat ut. För det är ju motsvarigheten till det här. Den har vi precis räknat ut att den kommer att bli ungefär det där. Så kan vi skriva gånger 2,08. Och vi kommer att titta på snabbare sätt att räkna ut den här konstanten där som dyker upp. Men om vi sammanfattar det här så deriverar vi e upphöjt till x så får vi e upphöjt till x. Deriverar vi någonting, till exempel a upphöjt till x, så kommer vi, som i det här fallet då, 8 upphöjt till x, att få den här 8 upphöjt till x finns med. Samma exponentialfunktion, men vi får en konstant också. Så att vi ser att 8 upphöjt till x fanns ju med i funktionen också. F av x var ju 8 upphöjt till x. Ser vi att de två är samma, men vi får en konstant. Och den ska vi också lära oss hur vi räknar ut på ett enklare sätt framöver.